Hei, velkommen, Oskar. Til Verrepæreperrens pønskanal. What? Verrepæreperrens pønskanal. Jeg tror jeg er live nå. Ja da. Kan du skrive til meg hva du sier? Verrepæreperre. Kan du skrive det ut? Jeg må se hvordan du skriver det. Verrepæreperrens pønskanal. Verrepæreperrens. Oj, det ska stå... Verrepæreperrenpung. Hm? Det är liksom... Ha? Where did you just write that? Skrev du det på Fortnite? Mm. Det är en plats när jag inte sitter och ser på. Jag sitter och ser på Discord och på streamen din. Och du bara sa att jag satte det på... Fortnite! Ja, men det var det första chatten som jag såg kom upp. Ja, jag såg inte vad det stod, du måste skriva det igen. Nej, det orkar jag inte göra. Jo, jo. Ska vi säga varre, parre, pung. Det är det jag hörde. Nej, varre, parre, päron, pung, sa jag. Varre, vi ska varre, säga, jag hoppas att det här är bra nu. Alltså, streamen. Nej, vi försökte fixa det här nu. Ja, men jag tror du måste switcha vindu alltså. Men jag har ju inte ändrat någonting. Varför säger du att jag inte laggar och sånt där? Så säger du nu när jag är inne på streamen att jag kanske måste ändra någonting där. Nej! Jag ser bara... Det, bra ut. Det står the stream is starting på mig. Varför gör du det? Oj. Ja, det är det jag menar, snuppa. Don't worry about it, don't worry. Så där är jag! Wow! 4K Fortnite gameplay! Jag är inte låda in du, så du må droppa långt unna. Men nej, okay. Lägg av! Ja, men no, vadå? Men alltså, är du seriös? Men åh, oh, då kan jag ju hoppa ännu längre bort. Nu ska vi checka att... Okej. Hä? Sånt. Nej, jag skulle börja... Jag skrev heja för jag ska checka om chatt. Ja, alltså jag har hoppat så långt ut jag kan nu. Och visst du inte är... Ja, jag är här. Jag är här. Okej. Okay. Stick right! Oh. Hejdå. All right. Laggar jag, eller? Hur mycket? Nu har vi hållit på att fixa det här i 50-11 dagar. 50-11 dagar? Det var så jävligt många dagar. Ja. Det är... Oil up shower stream. Vad du sa? Oh. Nej, jag bara ignorerar munnen min. Jag ska ignorera vad? Munnen min. Munnen? Nej. Munnen min. Nej, stream. Alltså, Fortnite den ser ju 4K ut. Liksom. Ja, det tror jag inte på. Jo, den är jävligt smooth. Jag hoppas att det ser sån ut för allihopa. Nej. Jag tror det. Allihopa. Okay, let's get out of here. Låt oss gå till brutal eller nå. Brutal. Yep, yep. Brutal. Let's get brutal. Brutale. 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 That's my favorite place. Brutale. Jag vet inte den helt svara. Nej, men gud, vart är jag på den?
Harry, ska du bli lite brutal? Ja, varför? Men jag ser den. Here comes the sun, du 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 du. Here comes the... Ah. Here comes the sun. Feila. You like to ride horses? Nej, vänta, det där var ingen häst. Does this look like a horse to you? I didn't see. Oh, people! What horses do you have in Sweden? Oscar people. Okay. I have a shotgun, so I'm gonna rush. Push. Ah! Yoo-hoo! Går du ner? So rude. Where is her teammate? His teammate. Anisha. Inte vet jag. Nej, jag vet inte jag heller. Varför har ulven min damp? Kom igen, snuppa. Va? Jag menar hästen med en yeehaw! What the? Oh no. Cannon style. Oh no. Oppa, Gangnam Style. Kikkilegen. Wop. Og du ikke kommer her og stjæl. Du bare sånn her, jeg skal stjæl, kom som jeg her. Det var vel liksom en del av plan, men det fanns inget som jeg ville ha. Jeg er glad for det. Men. Hallå? Hallå? Hva er det to for en del? Where? Du kan... Eller, jag vet inte. Nej, jag har den här. Du kan ta den här. Den är grå, den är finare. Okej, jag känner. Där. Åh, tusen tack. Det var en bra trade. Åh! Ja, du tog den också. Ja, vart kastar du det där någonstans? Push? Ja. Hon har pushed. Ja. Oh my god. Ja, push. Oj, jag har ju shield. Kan jag styr mig egentligen? Åh, jäklar! Nej, jag är död! Jag är död! Okej, det där var ju no focus at all. Nej, no shit, för jag har inte shields en gång. Jag har glömt helt av shields en ting! Ja, det där var nog det sämsta spelet ever. Nej! Det var ju faktiskt jäkligt dåligt. Det var bara en warm-up. Ja, det där var warm-up. Hellstream. Det var bara en warm-up. Alla våra spel som kommer komma nu är bara warm-ups. Alle vi kommer på mindre enn første plass er warm-ups. Ja. Nå er det bare hele reglene. Facts. Stop! Jesus. Kommer liksom inte ihåg att... Är streamen bra? Streamen är bra.
Jag laggar inte. Eller? Nej. Smooth like butter. Okej, balja. Du får balla. Ställa. Oh, not Suicide Town. Ja, jag kommer dö. Hvorfor er hun nede? Hvorfor er hun nede? Jeg har henne. Har du henne? Ja. Jep. Thank you, Emily. Very good. Very, very good. Er det noe her? Noe der? Noe her? Oh, Jesus, there was no good stuff in here. Nei, det er ikke så mye bra her, altså. Oi. Ibland er det det. Oh my lord, where is she? Hvor er det skudd fra? Fordi nå har jeg full blasting på musikk. Folk her! Ser det. Oi, jeg dotter ned. Han er på flagget. Oh, shit. Crack. Nice. Hvert er... his teammate? Jeg har ikke shield eller noe. I huset, det er personen i huset. Oh! Why are we being rude? Okay, kanskje vi ikke skal være rude. Det der... Altså... Oi, det kommer en lille ball! Hold up! Oh my god. Jeg vet ikke hva den heter, men lilla ball funker vel det, ja. Det er jo skitstor ball. Den kom fra sånn ish herifra. Oi. Her. Ah, der! Ah, men det der er et annet duo, tror jeg. Ja. Jeg tror det, ja. Det er en med det gule huset, ja. Oi, jeg kan ikke skal stå eller sitte. Cracked. Knocked. Det kommer en til, bak stein her. Oi, oi, oi. Bakom stenen? Ja. Han anses. Han er forfanne bakom stenen på siden av stenen. Jeg tar den. Ta den. Jesus, man. Jeg brukte en andre person som skjold. Du sa? Nei? Jeg brukte en andre person som skjold. Jesus. Har du en... explosiv. Vill du ha? Jag har den där. Nej, vill du ha? Jag ska ta den här, tänker jag. Okej. Okay. Vill du? Är du inte att lägga den, eller? Ja. Det var väl onödigt. Vill du bara pröva den, tänkte du, eller? Nej, jag har kört den lite då och då nu. Sist och nu. Very nice. Very nice.
Very nice. Very nice. Jag tänkte, ska vi dra kanske mot Steamy? Förbi Mega City. Och sen mot Bruno. Kanske typ här. Jag kan dra hit. Kanske. Kan du säga? Så här. Vad är det? Vänta. Ja? Jag har en blå. Thank you. Yes. Thank you. Jag är han. Oh my god. Aren't you the dead? Yeah. Oj, det är hårt. Zipline. Where? Ja, säkert här. Eller lite längre bort, men... Det är som flyger på en... Oj. No, no. Det är någon som simmar alltså. Kan jag inte träffa? Oh. Nice. Where is the other one? I don't know. Här. Där är dinosaurien i alla fall. Jag tror hon kom i dinosaurien. Oh my. Jesus crafty. Jag tror hon kom i dinosaurien, jag vet inte. Där är Remedy. Kanske du tar. Kan du skjut? Jag skjuter på dinosaurien. Usch, jag bryr sig. För det... Han är bara så still! Jesus Christ! Vi springer mot ringen. Oh shit. Oh god. Vad är det du gör? I was caught in a... Det var lite motström i vagnen. Jag klarte inte att svämma. Oh. Kan du inte simma? Nej. Oh my god, ska jag lära dig? Ja. Nej, jag kan inte heller simma. Finns! Ja. Får du hoppa här? Ja, det gör. Yes. Russia. En på bägge markerna mina. Du, det var lite folk här. Det var väldigt mycket. Huh? Det är ju en duo på mig. Ja, det var ju. Oh my god, vi suger ju. Jag hade inte stamina, jag hade inte heals, jag hade ingenting. Nej, varför har du inte det då? Varför har du inte varit och samlat på det? Jag hade bara det som grön heal, det är nöttig. Fan, det står i rumpan i. Jag ska inte säga, jag är inte mycket bättre.
Ja, men vi er ju två små nobisar. Ja. Vad heter som... Och det var warm-up igen. Warm-up... Ja, men inte igen. Det var första warm-upen där första runden var det. Jag lovar. Ja. Helt sant. Ja, ja. Det var jättemycket folk här. Ja, det var väldigt, suicide. Suicide mission. Ja. Åh, det var två sek. Lång. Facebook har startat med dating, but... Oh, really? Well, bye. Yeah, Jesus Christ. Det har ändrats lite uttakt. Hello! Hello! Jag var här till min pappa. Ja. Hello, hello! Ska vi se. Where to? Not in net. Naughty nest. Vad du sa? Det är ju... Nej, jag sa knotty. Vad är det här för knotty? Are you sure about that? Det är naughty. Naughty me. Naughty. Stop lying. Naughty nest. Girl, stop lying. Girl. Girl, stop lying. Det er en duo der nede, by the way, så jeg lander på deg. Nei, det gjør jeg ikke, for det er du har lykt an på. Nei, men jeg kommer dø nå. Nei, du dør aldri. Jeg dør aldri. Jeg dør visst. Nå har vi hatt... Vi har hatt to, jeg mener en warm-up, så vi klarer oss. Nå. Vi har jo liksom... Er du... Ok, vi kan... Ok, vi skjuter ikke på noen nå. Nei. Vi gjør vel ikke det, ba? Vi lotar lite snabbt och sen så drar vi vidare, så att vi hinner då. Sounds like a plan. Huh? Sounds like a plan. Någon tar flaggor bara så du vet, så jag kan gå in och öppna flaggor. Ja, kom hit. De står där borta. Nu har vi ju kört tillräckligt med warm-up, så jag kan väl bara playa lite safe nu och liksom låta det först. Mm, ska vi play lite safe? Jag ligger inte att play safe här. Nej, okej, men den... Don't play safe. Jo, jo. Hvis du sier at vi skal play safe, så får vi play safe. Nej, det kommer sluta med at jeg rusher inn oavsett. Jeg elsker rusher inn. Ja, don't we all. Nå, vi prøver, okej. Vi prøver... å... bare take it easy, you know? Ah, fuck på meg! Okej, are you sure? Ja, det er en remedy på meg. Hva er remedisken? Oh, she's dead, don't worry. Wait. She's dead? Already? Yeah. Det er noen som er bak meg, da. Jeg trenger kanskje hjelp. Oh, han er ikke bak meg, eller? Han er foran meg. Han er cracked. Jeg kommer... Varför? Varendaste gang! Jeg får kjøre liksom en... Altså... Det er ikke gratis joggtur, det her. Okej, nu kan vi gå. Ja. What? Jag måste vänta på.
fått det? Syns att jag är träg. Jag svarar inte på sådana saker. Nej, det där var ju ett svar. Tusen tack! Jag skojar ju på det. Nähä. Jaha. Nähä. Jaha. Nähä. Jaha. Har du cashen min? Ursäkta, va? Ursäkta? Jag har inte tagit dina pengar. Jag kan vara aktig då, hallå? Jag är inte på spela. De blir offentliga. Ska du ha den här haglan med? Har du en hagla? Har du en hagla? Vad var det för då? Varför du ska ha haglan med? Nej, varför har du... Varför har du pinnat den där för? Nu måste jag ju gå runt. Med lök. Var det en asparta? Har du en hagla eller inte? Nej. Varsågod. Nej men du. Oj. Du? Ett, två, tre, gå! Tack. Nice. Tack. Varsågod. Det är jag. Ja, dricker vi kaffe. Ah. Inte riktigt kaffe. That's it, I'm not going. So. What? Det är The Grinch. The Grinch. Ja. Ah. Ah. That's it, I'm not going. Ah, wee! Oh nej. Oni. It's a mare. Oni. Wee! Woohoo! Alright. Oh, smart coffee in my heart. What did you say? So smart coffee in my heart. Mm. Vad du har där? Black coffee. Yeah, I love black coffee. Black coffee. Love black coffee. Yeah. Very much. Oh, I have so many of these things I can see, but now, oh, there's something shooting me. Say, do Saved by the Bell. Oh, hello. I. You got me burning all night. Cracked. Nice. Cracked. On the knocked. Cracked. What? Cracked. What did you say? What did you say? Right now, baby, Break dance. Let go. Ghetto i natti ghetto. Ghetto. David ghetto. Aj, varför går du in i mig för? Brorsan. Let me in! Alltså, kan du... Oh. Nej! I took the fish! I don't want the fish! Take the fish! Tack. Du kunde väl vara mer aggressiv och kasta den där? Du är igen så aggressiv när du ska kasta den där. I'm born this way. I was born this way. Jag har förresten inte hagla. Ja? Vad var det du sa för någonting? Oj, hjälp. Där hände det någonting här. Kom si, kom så. Kom si, kom så.
Det sitter med. Det er svensk kaffe, by the way. Ja? Jeg drikker svensk kaffe. Drikker du svensk kaffe? Er det at jeg skal være stolt av det? Ja, det er den beste kaffen, så... Gevalias kaffe er jo best. Löfbergs också. Löfberg? Friele. Ja, herregud. Norsk Friele. Jag kan inte vara svensk om jag inte vet om det heter Löfberg, alltså. Jag gör ju det. Eller? Vänta, vad? People? You good? People? Ska vi skjuta? People killing, people dying. Children hurt and you hear them crying. Let's kill them. You ready? Party people! Your dreams have now been fulfilled! Get out your seats! Wait, what? Let's get ill. That's right, y'all. Ouch, ouch. Correct. That was kind of painful. I'm pushing, I'm pushing, I'm pushing. I'm pulling, I'm pulling, I'm pulling. Fuck. Nice. Where's the last dude? On that, on that. Hold on. Good job. Yeah, boy. Slay mama! I think I'm gonna die now. För att... Oh. Nu blir du sniper i hodet. Förlåt, förlåt, förlåt! The struggle is real. Oh, Jesus. Good job, thank you so much. You're very, you did very great. Welcome. Oh, I need this one. Har du mange keys? Keys? Jeg har tre. Do you need one? Nei, jeg har to. Jeg skal bare høre om du trengte. Ikke enda. Okay, let's move. Let's move our fat asses. Tok du shield-blomsten ut med? Oh. Jeg gjør det, det går bra. Hello. I'm coming. Hey, sticky rice. Oh. make sure you're reloaded. Chukut. Very good. Where are we going exactly? China. Oh, I love China. I love Chinatown. Find China. Baby. Is it do it for you? Lord, no. Jeg har jo den. Ja, det stemmer. Jeg marker den rett. Skal vi til Snølandet? Det kommer godt. Jeg skal bare drikke en shield. Der over. Jeg skal opp. Okay. Take care. Nei, stay. Do you say it's Christ? There was people here. Oh, God! Oh, there's a lot of people. What the? Det er to duo. Ja. Oh! Nice! Det er en til team. Ja. Og vi blir skutt fra... Jo, det er dem som skryter. Oh, my lord. Careful. Nok. Cracked! Bye, bitch. Nice. Dead. Here I go again. Oh, blah. Money. Money. I don't know how to explosive. Shopping. What?
I would like to buy you. Okay, I will buy you. We don't hit. Are you buying everything, girl? No. I need to buy another shotgun. A better one. Oh. Okay, we go hit board. You spin me right round, baby, right round. When you go down, when you go down, down. Down, down. Personer som tror att jag är seriös med att sjunga nu. Mm. What? Ja, personen som tror att vi är seriösa i det här letat. Det är... I don't know. Här är chocken. Vem var det inte folk? Ja, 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 ja. Det är folk här. People? Ja. Yeah. Det är en shotgun i locken här. Och så. En drömshotgun. Lilla. Den här? I mean, I don't want that one. Okej, okay, yeah, ja, I'm just saying. Nu var någon här, men jag vet inte om de tog launchpadden eller om de är där. Har du vilket det? Åh, vi tar launchpadden iväg. Här är de! Found it! Nej! God damn! Åh, jag är glad du gick i scout. Det var faktiskt en bot. Jag vet, jag är glad du gick i scout. Okej, la oss ta launchpadden. La oss dra till... Hittar väl liksom. Okej. Eller, icke färdigt över tydligvis, för du är färdig helt annan väg. Ja. Det är lite people here. Okej, jag följer bara till det här. Det var väldigt många folk över här någonstans. Hela vägen dit då väl? Vi kanske ska ställa oss på... Och på här. Ja. Där borta. Okej. Okay. Eller vill du falla på öja? Nej. Jag har ingen sniper. Men vi har också typ... Okej, let's just go. Du, jag får lite känsla av att vi kan bli... Sniper i takten. Ja, somewhere. Mm-hmm. Nej, alltså... Ja, jag likte mig inte här. Jag klarar mig. Den här lagde jag rätt vid sidan av. Lord Jesus, kan inte vi bara gömma oss i dassen liksom? Ska vi... Oh! Oh! Where did you go? I went in the toilet. I'm coming out. Nej, nu kommer jag! Oh. Oh, I'm going back in. Do you wanna go back inside? No, nu är vi här redan. Eller, okej, okay, okay. Vi gör det. Nej, nej, för nu är vi i cirkeln, så det går bra. Ja, okej. Okay. Men vi kan inte vara här. Nej, varför står vi inte där borta lite längre på? Vi skulle ha stått i snön. Vi hoppar upp här. Vi hoppar upp här. Au, jag hoppar i där. Sitt långt bak oss, by the way. Om vi ska. Jag vet inte, vi skjuter vi inte på. Skjuter vi på? Oh! Mm. Jag visste inte att det var någon där. Ja då. Kom, vi ska. Vi drar på. Jag kommer till här uppe. Jag rushar in. Gör du det? Hold on. Stormen, bara håll dig in i cirkeln, håll dig in i cirkeln. Den må uansett ut därifra, eller så dör den. Keep an eye on them. Var det in? Oh. Shit, är det någon bak oss nu? Jag tror att det är någon bak oss. Det är någon som kör bil.
Where did you go? Let's just try and get to the circle. Åh, det kommer et team, shit! Oscar! Ja. Vi skal. La dem fighte, i så fall. Wow. Marin! Ja, oh my god. Åh, hun bor ned. Bra. Vi kan ikke stå på denne siden. Vi må ned, tror jeg. Ja, men kan den gå ned? Marin, kom her. Du. Vi tar zipline ned. Eller? Jeg hopper i vannet. Åja, jeg hopper i vannet, tenkte jeg. Ja, da tar zipline ned. Det er noen andre i vannet med meg. Ja, jeg ser det. Crack! Død. Eller død. Åh, good job. Han var alene, tror jeg. Maybe. Jesus, this jungle! Kan vi prøve å komme oss opp her, kanskje? Jeg tror det her er bra. Kom, vi tar soppen her borte. Svampen. Soppen. Svampen. Soppen. Jag är svensk. Det heter svampen. Du? Svamp är sponge. Oh. Ja. Svamp equals sponge. Nej! Jag kommer inte upp. Jo då. Nej, jag kommer inte upp! Jag kommer inte upp! Nej, du kommer någon, du kommer någon. Ja, han kommer rätt på mig. Fuck, jag är död. Nej. Oh my god, jag är faktiskt död. Nej, lägg av. Nej, tunnel! Nej, lägg av! Jag kommer inte upp där! Det var de två igen, men de har slurps. I am sorry. Jag vet inte om jag klarar det. Jag kommer inte upp. Ja, men jag kommer inte upp på svarten, alltså. Det är två igen. Det går bra. Jag måste till... Ja, nu kör. Don't worry. Jag ska gå och hämta med något att snacka på. Baby. Ja. Men det där har du, Valin. Du nejde det. Jag hejer på det. Ja. Ah, 진짜. Oh, wait. Ja, skryt ner. Åh, jag var så skiktig. Åh, jag blev fått så kåt som spelade det här. Vant du? Nej, jag kom tvåa. Unnskyld. Don't be sorry. Good job. Nice try. Vi kom tvåa. Vi gick från warm up sucky suck till andra plats. Så.
Oh my god! Vad händer? Jag tror att det här är den nya Fortnite Last Resort. Alltså den nya... Oh. Eller så är det bara... Du vet den här kartan när de ska uppdatera det? Kolla här. Gå in på Fortnite. Alltså Fortnite Instagram. Så står det... Fint bild du har på Instagram. Hä? Fint bild du har på Instagram. Mhm. Jag ska se på det sista de har lagt ut eller kom? Ja. Ja, jag tror det. Vänta. Det är en... Där och där. Det kanske blir den nya mappen. Eller alltså ett nytt, litet nytt ställe i alla fall. Det såg väldigt trevligt ut. Om det inte bara var en reklam då. Men på någonting annat. Alltså. Nej, det här är en ny, det är en ny match här. Är det det? Ja. Det såg riktigt nice ut. Åh, en sugad affär imorgon. Det går bra. Vi får ta det på söndag. Det blir samma sak som det blev med mig. Jag får ju till Sverige och sen Thailand. Ja, men du var borta... Inte... Ja, men du var ju borta en månad. Ja. Inte en halv. Jag var borta ganska länge. Jag behövde det då. Ja. Oh ja. Time to eat. Eat, sleep, rave, repeat. Rave, repeat. Did you say that? Mm. I did. For me, it eat. Sleep, play, repeat. Ja, det är det för mig om man inte är i helga. Nej, inte i helga. Sorry. Förlåt. Det var verkligen inte meningen att snå något som var ditt. Jag har bara många på oss. Oj då. Du, här har du en till. Vad gör du för någonting? Jag gör. Ja. Spis middag. Ja. Your favorite. Potatismos. Är det där min favorit? Det var en joke. Ja, jag hoppas det. För att potatismos är inte min favorit. Ja, men du ligger ju så gott, gör du? Ja, om man gör egen, om det finns sån här klumpar i. Ja. Men annars? Nej. Då gör jag inte det. Det är bara brutal! Den, det är bara så... Det är bara sån potetmosen ska lagas, hjemmelaga. Ja, men det... Det är något att gilla eller... Det är ju så många som gör det på ett annat sätt. Vad du menar? Nej, att den blir helt liksom så här mosad. Jag älskar potatismos så länge man gör det hemma och att den är lite så här, hur ska man säga, typ inte allt för saltig. Det ska vara lite smör i. Mm. Och sen så ska det vara lite så små små potatisbitar i. Det ska liksom inte vara helt geggamoja liksom. Mm.
Mash potato. Det er folk som tar flagget. Ja. Ah! Jesus. Er det cracked? Really? Ja. Wait for me. Jeg kan komme igjen. Kommer til. Hvor du er. Kula nok. Er det nok? Men den andre sprang åt andre siden. Den andre på meg. Helvete, han er så low over din, han er dritt low! Hitt han en gang, en ja! Gang! Ja! Hvor han ble av? Der oppe. Han er sikkert oppe, ja. Ah! Eller ja! Hvor faen ble han av? Han er one hit, jeg kødde ikke engang. Bare inn. Oh my lord, where is she? I'm sorry, I don't know where she is. I lost her. Nå kommer du revive meg. Mother... Åja, jeg kommer. Der! Opp på taket! På taket? Ja. Tror du jeg gidder å springe opp på taket? Nei, du. Han drepte meg. Nei, men det orker jeg ikke. Tull. Ok, vet du hva? Jeg tar kortet, og så springer jeg for livet mitt. Bare spring, Marin. Spring. Oh, shit! Jeg vet. Ok. Altså, människan vill inte mucka med henne. Nej, jag skojar. Nu, jag tror hon kanske vet att jag är. Ja, visst det. Din mucka. Din lilla, lilla mucka. Hallå, Svanny. Jag visste att jag skulle komma dit. Och jag är väldigt, väldigt säker på att hon är här också. Hon må ju reboota. Herregud, hon var så low. Du kunde ju ha pustat på och så hade hon dött om. Hon sprang ju som en jäkla... Jag sa det. Alltså, det gick ju så jävla fort. Nej, för skjutsingen är inte med, alltså. Jag förstod inte vart någonstans hon tog vägen. Åh, herregud. Thank you so much. Sorry. Don't be, don't be. Du, här. Ja. Där är du. Där är du. Ah, ja. Jag har en, jag har en pistol, liksom. Du kan ta den här om du ska springa iväg och hämta dina saker. Lifesaver, alle sammen! Ja, men ikke flere av noe, da. Neida. Er det... Hva så? Det er folk som er borte, da. Er det? Mm. Ja, jeg kommer. Jeg tar launchpaden din. Halvete, de har rebootet! De har rebootet hverandre! Ja, i... Kom med her! Ja, men de rebootar ju precis som vi skulle. Hon sprang åt andra sidan, jag gick åt andra sidan och... Hon kommer mot mig. De sa fucking dead. Nej, oh, och så är det en ulv här. Det är ulven. Okej, den tar flagget. Jag vet inte om det var bara för att locka oss fram. Jag har ingen shields. Så nu är det... Kom. Selvfølgelig ligger alt av tingene mine inne i flagget, sånn at jeg må trigger flagget for å hente det. Ja, fuck it. Her kommer han, nå kommer han. Jeg vet ikke hvor da. Bak meg. Jeg er natt igjen. Men legg av, er det sant? Ja! Få meg, Evelin!
jävla offer. Bajskorn! Ja, nej. Det där var bara ett spel som inte var mer än förlåt! Nej, det var alltså... icke. De där var bara irriterande. Jag hoppas de ser på streamen och skrik. Jag tror bara att vi är dåliga om jag ska vara ärlig. Var det inte sån Simon, Micke? Nej, okej, ursäkta. Jag börjar få upp till den, så vad är det jag har fixat? Twitch? Twitter? YouTube? Vi måste fixa den då. OnlyFans, nej då. Apps, ja! Nej. Ja! Ja! Nej, det är inte bra. Det är inte bra för min del. Jag tror det är bra. Nej, nej, nej. Jag undrar hur mycket folk tjänar på OnlyFans genom att skicka fotbilder till folk. Bara en. Mm. Not the feet. Bara about the feet. Some people like it. I don't, but some do. You know. Hvis du så har bilder av tærnen din, da kan du liksom spre tærnen. Ja, forvaring. Det blir fint, vet du. Mm. Det blir fint, vet du. Get it. Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. Never seen anybody do the things you do before. They hey. Say, move for me, move for me, move for me, yeah, hey, oh, oh. Nei, ha det. Kanskje vi skal... Nå er du live, nå er du på internett på resten av livet ditt. Hva? Hva du sa? Nå har du sunget, nå har du sunget på live, nå er du på internett på resten av livet ditt. Nei. Å ja, det går bra. Å ja, ok. Jeg har så abstinens da. Hæ? Jeg har så abstinens da. Jeg har ikke tatt en snus i hele dag. Duktig, vet jeg heller. Ja, men jeg svetter liksom. Ja, jeg også. Jeg trenger... Jeg også. Det er bare for at jeg er tom for snus, og jeg venter på søstra mi. Det er folk her. Ja, jeg har ingenting. Du kan få en shield, en med og en... Det var ikke jeg, jeg har ingenting annet. Har en grenade hvis du vil ha den? Nei. Åh! Oh. Du! Det er meg, det er meg, det er meg. Det er noen som kommer opp til dapper. Ja. Her er shotgun. Åh, jeg har en shotgun. Men, hva er det? Du har en shotgun! Åh, ja, men det har... Hadde du det? Nei. Ok, men ta den da. Ok, bare hvis du tar den her, da. Men... Åh, herregud, du skal få den. Oi! Mr. Beast! What did you say? Mr. Beast, sa han. Run on it. Yeah. Kill them. Both? Yeah. Nice. Okay. And then grun lever action, hvis ikke du har det. Jeg fant den.
Thanks. Her er litt våpen og sånt inni, altså. Ja. Jeg forsøker bare å få frem litt mer av ammo. Så her var den. Ja. Såhär. Skulle du ikke ha det? Nei. Thanks. Nå var det sånn. Miu! Har du... Ja, det har du. Simma, simma, simma. Simma, simma, simma. Simma, simma, simma. What's love got to do? Got to do with it? People. Wanna call them? Yeah. Ja, men jag tror de gick ner där. Visst, jag såg rätt. Yeah. Ja, du såg det. Det gjorde du. Maybe I'm not so blind after all. Well, you know, yeah. I'm actually wearing my glasses right now, so maybe... Cheating. Sorry. Cheating. Cheating. Ja, for det er ikke lov å se, liksom. Det er ulovlig å se. Mm. I don't know where they went, though. Ah! Jesus. I'm fine. People? I see footsteps, but where? Oh, they're swimming, swimming, swimming. Swimming? Yeah. Oh, hot, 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 hot. Not a dog. Murder. Whoa. Behind you. Get him. What? Oh, mamma mia. Alltså, crack. Varför är jag måste sluta och hoppa in i folk? Jag hoppar in så jäkla nära så jag liksom, jag blir ju helt blind. Jag ser ju för fan ingenting. Jag måste sluta där. Ja. Det är helt bra det. Det går bra. Nej, jag får ju psykos. Ja. Så det här är. Någon som har lust att fiska? Någon som har lust att få fiska? Fiska! Ah! You good girl. Oh! Alltså, nu när vi ändå är live, är det fler än jag som måste ha fotstöd, eller? Alltså, jag har ju ingen fotstöd, så jag använder ju liksom soptunnan som en fotstöd. Det är den enda anledningen till att jag har en fotstöd. Nej, vad det... Jag har inte behov för det, för det första så är stolen min akkurat perfekt till min höjde. Så fötter min enorm... Nej, men stolen... Jag har suttit i stolen min, och stolen min är väldigt höj. Zipline? Ja, sådär. Ja, precis. Alltså jag har noll kills. Här, han är här. Nej, nu gjorde jag sådär igen! Fan var den. Fan var den. Åh, du dör. Suicide!
Det var bare full panikk, og så hoppet jeg. Shit, altså. Mm. I feel you. Oi, nå skjønner. Hva? Jeg går bort. Så gøy. Hva til klokka skal du gå og legge deg da? Ok, mamma. Kanskje vi skal forsøke å kjøre litt demonologist. Komme opp til level 10 i dag. Det kan vi. Jeg blir sikker å legge meg... Om en time. Ni. Om en time! Ja, du er profesjonell sovere. Hva faen er det som får ut på meg? Sa du at jeg skulle legge meg om en time? Ja. Hvorfor skal jeg legge meg om en time? For at du er trøtt. Ja, sikkert. Ok. Nei, jeg vil sikkert legge meg sånn 8, 9. Du, hur går det med nedladdningen? Wow, yeah, den er dum. Den er dum? Den er done? Oh, ja. Okay. Hoppa i panikk, for some reason. Ja. Nei, jeg skojar. Var ska vi? Nej, det är jättemycket folk här. Ja, vi drar dit. Hit. Men! Hit. Bestäm dig! Ja, men det blir sikkert sånn 9-10. Steines 10, liksom. Oi! Ja. Ja. Nei, her er det folk. Det går bra at vi er også folk, og vi er her. Den bør være redd, ikke vi. Ja, jeg behøver vi være redd. Ja, for jeg dør. Nei, vi er ikke redd. De er redd. De bør være redd for oss. Er det sånn? Vi er skummel. De er ikke skummel. Ja, vi er veldig skummel. Vi dør her. Ja, se nå. Nå. Hello. Jeg glemte å velge våpen. Hva var det du glemte? Å velge våpen. Jeg sto og skulle skyte han med liv. Kan du stå still, din løk? Nei, kolla! Nå! Var hun selv? Nei. Det er for teammateen, ja. Heia, har du en Men... Jeg trodde faen du var teammateen, jeg bare sa det han. Give me. Åja. Du kan ta deg inn, så tar jeg slapp. Men... Oi! Hva var det som sa? Hva? Oh my god. Ta den tilbake. Oi, hvem er det som har gjort bomb her? Er det du som har typ lekt is? Nei, men gud. Nå kommer hon! Hand mot hen!
klättrar mig in i huset här. Mm. De är in i det här huset. Kom in då. Upp i andra etagen. Det skulle vara jättekul om du säger så, så är det faktiskt inte det. Oj, Ola. Så är det footsteps där borta, eller? Fast, motherfucker! Oj, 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 oj! Åh, oh, okay. Oh, nice var det. Åh, oh, du räddade livet mitt där. Är det en MK? Nej, nu fick jag ge en till. Se på livet mitt. Damn, du räddade mig där. Save my life. Kom, ska du dra på mig för? Oh, ja. Det kommer en zipline. Åh, oh, jag är inte ready. Do I look ready to you? No. Hon kommer här. Jag måste spisa frukt eller något, jag håller på att dö. You good? Ja, det är snart crack. Det kommer en till där. De är överallt. Vad är det dere styr med här? Hæ? Fast uten meg? Hæ? Fan. Ja, han er low. Marin? Ja! Åh! Åh! Men gud! Koppe! Hva kan det vi gjøre? Ja. Ha det. Nope. Hvorfor er det hver gang de er low, oi, så drep de oss? För det är inte våran dag. Det, eller så... Suger vi bara. Och ska vi suga? Det är skin som det vi är bara att... Ja, jag ska, vi prova att byta skin? Kanske det blir bättre. Ja! Vi provar att byta skin. Oh, jag glömde att vi var på stream, sorry. Sorry folkens, för öron och cash. Sticky rice. Varför hittar jag inte min egen... Och så... Var det du må leave matchen? Varför? Vi skulle byta skins. Åh, oh, ja. Står det här alena i lobbyen? Ursäkta. Det går bra. Vad vi ska ha på oss? Jag ska bara... Ja, jag måste osäka. Jag har inte mer kaffe. Tack, jag påfyll. Thank you.
Är det bra? Ja. Vad kollar du på? Jag fixar en grej bara. På YouTuben. Oh. Du må skifte esken. Vi må skifte esken. Jeg er på vei. Jeg vet ikke hva... Ok. Kan det... Vent da. Det är weird. Det syns tycka. Syns det. Jo, jo. Därför kommer den inte upp för det är 100 000 som heter det. Men du fann den inte. Är inte det den här? Hvis du søker... Hvor er det jeg skal... Ja, hvis du søker det her... Så går det. Ja, vi får kolla upp det där sen. Ja. Nu ska vi se, jag må fixa den, men... Nej, varför gick det inte? Sån. Teasen, teasen. Den är fin. Mm. Ska skruva ner på micken men så man inte hör upp mamma som hostar i bakgrunden. Ja, nu har jag det otroligt bra. Lite för bra. Högt också. Men hur hör du mig? Rätt eller? Oj, du, jag måste sänka dig. Du är jätte... Sån. Det blev ju... Alltså, det blev superhögt. Du, mina öron vibrerar liksom. Nej, jag skulle så mycket, jag skulle så mycket lava det. Ja, det var bra. Jag blev nästan död, det går väldigt bra. Men du har skruvat ner på mig nu. Ja, lite grann. Lite, lite grann. Bara. Jag gjorde det på Discord ändå. Ja. Jag har glömt att luta, whoops. Mm. Jag glömt att... Oj. Tänk om... Ah! I'm stuck! I'm stuck! Oh my god! I am freaking... Oh, yes! Du! Ja. Hjälp mig! I'm stuck här! Nej! Jag känner inte! Vadå? Ah! Åh, tack. Hallå! Här var den. Mm. Have mercy on me! Åh, herre. Good. Mm-hmm.
Alltså... People? Nej. Vill du skjuta? Let's just go. Är det bakom trädet? Är jag blind? Här var det. Ja, men jag tyckte först liksom att jag såg när bakom trädet. Vart är nästa? Jag är inte till här för det. Du, är det bara jag som får kramp i fingrarna mina? Ja, men det är som inte att spela. Då, nej. Ja, lilla Oskar. Kramar. Oh my lord. Sköt du? Ja. Okej. Okay. Oh. Men var det där nödvändigt? Det var lite. Nu små söta din Oshaoyi. Jaha. Destiny. Destiny? Ja. Oj, jäklar. Vem var det? Var det du? Du vet att det skadade mig! Riktigt onödigt! Riktigt onödigt! Jävligt onödigt! Fan! Det är väldigt bra. Woo! Är det du? Kan du lägga av där? Alltså... Ow, I'm on fire. Du, vet du, helt ärligt, gå och hitta Shields till mig. Heels, I mean. Shields eller Heels? Heels, grön! Du, nu. Ja, fan. Åh! Jag vill ha den där. Nans. Ja. Ta emot. Nej, varför? För det. Jag tror jag ska hitta... Det är någon som skjuter på mig! Jag blir skuttad! Jag kommer. Dö. Ja. Jag vet inte vad den här är. Oh lord! Människan chillar inte. Ah, oh, really? Ah! Oh, Jesus Christ. Yep. Men på riktigt kan alla bara sluta. Alltså, helt ärligt. Fan. Vad var det? Jag blev typ bara lite blind. Oskar, kom hit. Kom hit. Tänk dig så. Du är välkommen. Så, man gör så. Man fyller på andras lives. NOT! Ex-bomba ner det! Det är riktigt onödigt. Det är väldigt onödigt. Ser du? Du har ju släppt. Jag gav dig ju släppt. Nej, men vänta, ha det. Du har ju släppt ju. Excuse moi?
Och du. Ja. Vi måste in i ringen. Vi går åt fel håll. Oh. Professionella lov. Ah! Oh my god. Ja. Are you here? Så här, ta den här. Mm. Du sprang in i den så du la ikke meg. Oi. Bra. Å jævlar! Fan vad damage. Vad sa du? Ja men det var ju bot, det var ju botten som dödade mig. Oj. Är du död? Fan nej, jag dör. Var är du? Är du? Är du? Är du? Han är så freaking low. Han är bak där bak. Du. Ja men jag har sån lust och bara Wow! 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 No, okay, no. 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 I'm so done. I'm so done. Jeg er så done med Fortnite at jeg glemte å leve igjen. Dog du? Nej. Oh. I'm here. Okay. Where are we going? To the moon and back. Huh? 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 I'm going to the racetrack so I can drive as a fucking boy. Also, where are you at? What? Did you kill Ariana Grande? I did. Grande. Grande. Där var den.
Oh, thank you very much. Kom, kom in, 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 kom in. Ja, my friend. Oh, it's inside. Oh, Jesus. Oh my god! What? This is a lot of bouncy bouncy. Bouncy bouncy. Why are we like that? Oj, jag var redan full. Why are you gay? Who says I'm gay? Who was talking to you about that? What? The meme. Oh. What did you do? I didn't do anything. Someone has the bot up here and I'm gonna... Yeah? You sure about that? Yeah. Yeah, I'm so sure. Vad är det som sker? Blir du, alltså... Nej, I'm good. They're dead. I'm good. They're not good. They're in hell. Or heaven. God no. Oh, han sa det. Botten död också dessvärre. Oh, woo! Oh, Jesus. Yeah. That was my twin, kind of. Ooh! Ooh! Woofy, woofy. Boom, boom, boom! Let me see! Oh! Heyo! Heyo! Heyo, heyo, heyo! Whoop! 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 Sugar in the morning, sugar in the evening. Huh? I did not see that coming. How did I not see that? Boomerang. Jag trodde det var på hans... Ja, men jag trodde att jag såg på handskar där, alltså. Ja, det var handskar där. Ska du veta? Oh. Oh. He sees me. Crack. Den här. Jesus. Oj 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 oj. Dump. Young man, it's your birthday. We're gonna party like it's your birthday. We're gonna sit the party like it's your birthday. And we don't need it but it's your birthday. If I'm in the club. What did you say? If I'm in the club? Who? Who you gotta find in the club? You? Me. You're never out, girl. Stop being fucking rude. Oh lord. Oh lordy lordy. Oh my lord lord. Oh my lordy lord lordy lord. Lord, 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 lord. Oh my love, love. Oh my love, love. What is wrong with us? What is wrong, Hermione? Hermione. Oh, sorry. Oh. Someone is aggressive. Someone is aggressive. I'm done. No, you're so done? You're so passive. Okay. Thank you, I guess.
Someone is swimming. I don't know where exactly. Jesus Christ, she was actually right here. Oh! Poma, var det... Hæ? Poma. Ja, jeg kommer. Men jeg tror... Hvor mange? En, hvertfall. Ok, så jeg drepte teammateen sin. Jeg drepte han, jeg eliminerte han, blir drept med. Ja, så, det good. Det good. What? What are you talking about? Oh! Jesus, these frogs. Åh, jeg ser noen! Mm? Ja, det var. Her? Hva faen er det der? Så. Hva er det? Jeg vet ikke. Really? Hello? Nei, kjell. Hallo, kjell. Er det just a little guy? It's a cursed doll. Oh! Get him. Did you collect them? I only have two, to be honest. Okay. Should we take the bot in here? The bot in what? Oh, Remedy 2.0. Hell yeah. Oh. That was so... yeah. I felt after that all. I love it streaming, liksom. Hvor du gikk egentlig? Jeg er glad alt skjedde live. Jeg er veldig glad alt skjedde live. Ok. Hei, bestie! We should go to this one. And then maybe we can try and... Brutal? Not the Brutal? Oh, I should have taken that. Hvorfor? Altså, det er så brøtt her borte. Skal vi ta dem? Ja, vi tar dem. Åh, vi går lenger ned. Vi kan jo bare gjemme oss her, liksom. Sunshine prescription. Da er vi dem med mange der nede. Leder dem bort sånn. Nei, det er players. To duos hvertfall, om ikke. Det er tre duos. Gee. Altså... Chase dem hverandre, hva skjer? Kom igjen, Marie. Oi, sniper, watch out! Ja. Whoa, I'm burning. I am burn. Ah! I'm burning. Yes, but I'm actually burning. I'm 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 burning. Ah. Ja, hjelp meg. Men så skojar du, vadå? Tullar du? Hvorfor rushet du? Den var jo på meg. Ja, men det var jo ikke der i sted! Åh, nei. Nå er jeg...
Ja. Jag blir så där när man rushar. Dödade jag mig själv för dig. Aha. Ja. Nu dog jag. Vi avslutar. Streama vidare på Demonologist. Let's go! Hej Sveis. Hej Sveis! Hej Sveis! Hallå Sveis. Jag har aldrig sagt det. För det är sådär ett kvarter som jag hade beskrivit. Och mycket längre. Ja, men du får faktiskt förstå att det är vissa som inte har alltid glasögon på sig. Liksom. Ja, vi kör lite Demonologist and let's hope we can reach level 10 this time. Yep, yep.